Det här är flinta och det verkar vara en triangulär pilspets som i ett senare skede har omarbetats till en skrapa i den här runda änden. Och det här är skiffer av en typ som är vanlig i Norrland. Så ursprunget för det här materialet kanske är Ångermanland, kusten vid Höga kusten. Så man har haft långväga kontakter.